Här har jag en klump lera som jag har centrerat på det sätt som jag har visat tidigare. Jag tänker nu bara göra en vanlig enkel skål. När jag då öppnar leran och gör hål så försöker jag hålla om all leran. Hela ovansidan, utsidan och så småningom även insidan. Och det kan jag se om jag lyckas med om ytan blir matt. Nu är den blank. Nu håller jag om alltihopa. Det kan tyckas vara en onödig försiktighetsåtgärd. Men i början så kan man vara lite noggrann. Sen trycker jag ner vänster tumme med hjälp av höger pekfinger. Och sen när inte tummen når ner riktigt, då trycker jag även här ute med höger tumme. Jag börjar trycka ner tummen i mitten. Kollar att det finns lera kvar till botten. Det gör jag lättast genom att flytta blicken från mitten av klösen och ut hit på drejskivan. Är jag osäker så kan jag också sticka med en nål och mäta. Sen när jag ska dra ut botten, då använder jag vänsterhandens grepp så. Tummen ligger på utsidan. Den andra handen döljer tummen. Men det jag kommer att göra är att jag drar emot mig med den handen. Håller emot lite med höger. Så vänster hand emot mig. Höger lite inåt. Så. För att stärka och jämna till botten så pressar jag med till exempel tummen. Flyttar den sakta in mot centrum. Och är det så att det lossar en liten bit lera så är det bättre att den lossar på tummen än om jag skulle gått i den riktningen. För då hade den fastnat ner på väggen här och det hade gärna wobblat lite. Så utifrån och in. Man kan ha tummen eller ett sken eller ett annat finger. Det viktiga är att man vänder de lerbladen som står upp så att risken att man ska få bottensprickor är så liten som möjligt. Nu kommer jag lyfta upp leran med hjälp av vänster tumme som ligger under valken. Fingrarna på insidan sträckta. Högerhanden ligger ovanpå tummen. Här viker jag också ner så att jag trycker ihop valken. Så. Och det kan jag bara göra om jag vinklar ner den här armen. Så får jag ingen kraft att få ihop ringen. För ringen ska bli lite smalare. Sen övergår det här greppet i att jag med tummen här flyttar valken uppåt. Fortsätter trycka ihop den. Och så lyfter tummen här. Även fortsättningsvis. Leran uppåt samtidigt som jag trycker ihop lite. Eftersom det här ska bli en skål så ska jag inte göra väggen för tunn. Och jag behöver inte heller ha den så snäv upp till. Så nu trycker jag in lite grann där. Så att väggen är lite tunnare här. Jag kommer nu att dreja ut den i några steg så att den blir lite trattformad. Tummen kommer bakifrån. Trycker åter in lite grann in under. Drejar leran uppåt. Och utåt.
kan du ta bort det lera här med hjälp av en bambukniv. Jag tar spetsen, trycker snett in under lite grann. Föser undan den här leran. Och det gör jag för att jag sen ska kunna komma åt all längst ner. Sen bestämmer jag diametern. Då kan jag börja uppifrån. Så jag håller handen så på insidan. Så på utsidan, tummen på kanten. Så viker jag ut den. Och sen så går jag uppifrån och ner på insidan. Så man ger noga akt på hur det ser ut här på insidan. Kan vika ut den mer. Och det är mycket lättare att ha kontroll på formen om jag går uppifrån och ner. Vill jag se hur väggen ansluter till botten så kan jag använda en svamp. Ta bort lite vatten. Fortsätta lägga ut. Anledningen till att jag använde bambukniven i ett tidigt skede var att ta bort lera här nere för att jag inte skulle få en sån här hylla på insidan.